Jag ska lösa ut yet här och det betyder att allting det andra ska flyttas till andra sidan. Så här så får jag subtrahera med 2 x på båda sidor. Och jag får addera med 12 på båda sidor. Då kommer de två att ta ut varandra och de två tar ut varandra. Och kvaret här, kvar på den sidan så får jag 2 y. Och här så får jag minus 2 x adderat med 12. Och sen för att få y ett ensamt så får jag dividera med 2 här, och då ska allt på den här sidan delas med 2. Så den termen ska delas med 2, och den termen ska delas med 2. Så y är lika med 2 delat med 2 som är 1, så det blir minus x, och 12 delat med 2 som är 6. Så y är lika med minus x plus 6.